Nu befinner vi oss, som jag brukar säga, i Örnsköldsviks gamla stan. För de hus som omger oss här är de äldsta i Örnsköldsvik. Äldst är det här gula huset och det röda mitt emot. Och det här gamla stenhuset är från 1890. Det är gammalt det är. Och det här huset är från 1860 och Örnsköldsviks första skola. Vi har ju Gummessons bakom ryggen. Och Gummessons nämns i majböckerna att hon köper ju sina kläder där. Men Gummessons låg inte här då, utan låg på andra sidan E4 i det vi kallar för Öhuset. Och där det idag är någon servering av förslag. Det var inte lätt att vara hemma för, fastän de hade så gott ställt Maj och Thomas. Det var ju aldrig frågan om med han, så att säga, var i form och skötte företaget. Att hon inte skulle ha råd med saker, men hon tyckte själv det var svårt att be Thomas om pengar till kväll. En hemmafru hade ju ingen inkomst. Möjligtvis om hon kunde knoppra undan lite grann från hushållskassan fick hon behålla det. På den sidan utav Storgatan fanns det en modist. Det gick man och köpte sig en snygg hatt. Om man var hemmafru kanske, eller annan fru. Hatten var en statussymbol. Och hatten, den har ju alltså funnits då i höghusståndskretsar från, ja, vad ska jag säga, 1700-talet, 1800-talet i alla fall. Medan arbetarfruar och så hade ju ett huckle. Men bart huvud hade de aldrig. Och det här att få sig en hatt, det var en statussymbol. Att få gå till på kafferepet eller på Stenmans med en ny hatt, det var flott. Eller här fanns det en skoaffär. Man behövde lite flotta pumps också om man hade en ny hatt. Gummessons bestod kanske med en tweeddräkt. Men det här att få pengar till allt detta, det var inte lätt. Jag vet att min mamma brukar få någon gång höst eller vår. Min mamma var nämligen hemma för lika gammal som Maj, under samma period som Maj. Men inte alla år att hon hade råd att köpa sig en ny hatt eller en ny dräkt, utan det fick hon växla åren igenom. Så shopping var ingenting som man sysslade så där allvarligt med på den tiden. Efter Storgatan fanns också mataffärerna. Här fanns charcuterie, här fanns fruktaffär, det fanns brödaffärer, det fanns mjölkaffärer. Så att när man skulle handla mat, och det gick man och gjorde varje dag, för man hade inte kylskåp. För en, ja, runt 1950 ungefär, då var man tvungen att köpa färskvarorna som skulle gå åt den dagen. Och så gick man nästa dag och köpte färskvarorna för den dagen. Så att det fanns ju en hel del att göra för de här hemmafruarna också. Det var inte enkelt. Vi går igen. Thank you.